Ja, alltså, det här med euron är helt klart ett problem. Och det som händer i Grekland i den meningen, det förutspådde ju vi som inte trodde på euron. Men, bara att man kommer att polarisera men det här. Båda ni har era egna politiska agendor. Och, det har inte du, för, nej. Nej, det har jag verkligen inte. Men det jag tycker är intressant. Ja, men det jag tycker är intressant det är att titta på den här krisen som är en ekonomisk kris som började med Lehman Brothers crash och som också har föranlett en enorm humanitär och politisk krisen och kulturell krisen. Krisen började med att Grekland missköt sin ekonomi. Mm. Det är nej, det gjorde den inte alls. Ja, nej, det är inte bara Grekland som har haft en kris. Lehman Brothers 2008. Stopp, men det är inte Lehman Brothers som tippade Grekland. Det blev allvarligt i Grekland därför att man hade misskött sin ekonomi. Portugal, ja, Italien. Men det går bättre för dem. Varför det? Därför att man hade skött sin ekonomi bättre. Går det bättre för dem? Det är för att inte rapporterar särskilt mycket. Jag vet inte, det går bättre för.